Där Mustafa, riktig seger här mot två Åkers IF. Du är målskytt. Berätta lite om matchen. Mycket bra match från vår sida. Vi gör exakt det vi ska, det som vi har gått igenom hela veckan eller de senaste 2-3 veckorna. Väldigt roligt att många offensiva spelare får göra mål och framförallt att vi inte släpper in ett mål. Så jag tycker vi gör exakt så som vi sa att vi skulle göra. Hur viktigt är den här segern för framtiden? Jätteviktigt. Jag tror att alla vet varje match är en måste-match. För oss är varje match en seriefinal. Så vi verkligen går för varje match vi spelar. Din egen insats, vad säger du om den? Helt okej. Ett mål, det var det jag ville göra. Sen så blev jag lite trött i andra. Första matchen, semester och sådär. Kan ha varit det. Nej, men det är godkänt. Okej, tack. Tack själv. Rickard Johansson, viktigt seger 4-0 mot två Åkers IF. Hur sammanfattar du matchen? Fantastiskt att få vinna med 4-0 mot ett topplag och hålla nollan för första gången i år med på hemmaplan och inför över 1000 personer. Så att det var en fantastisk dag. Härlig match och nu knappar vi in på många av lagen ovanför oss som förlorade med. Så att vi är verkligen med på allvar här. När du kom hit idag, kunde du tro på det här 4-0? Kanske inte 4-0, jag trodde absolut på seger. Även om det är topplag så är vi ett lag vi spelade jämt mot senast och hemmaplan är vi starka och vi är ett helt annat lag nu än vad vi var i våras där. Så jag trodde på seger, sen 4-0 var jag bara en bonus. Vad säger du spelmässigt? Visst idag stämmer allting, men vad skulle du säga om insatsen? Jag tycker att vår första kvart är inte tillräckligt bra och vi har lite tur, eller tur, men svårt att säga om det var offside, om de dömde bort ett mål för dem där i början och sen anfallet efter vid 1-0. Och det är klart att det hade varit en helt annan match om domarna hade godkänt offside-målet. Men vi har haft jävligt mycket oflyt under våren här och nu har det vänt och fått med oss det. Och vi jobbar hårt och då kommer också flytet. Så att, jag tycker vi håller oss till den nya taktiken som vi valt. Och än så länge stämmer den bra. Individuellt, är det någon som du vill lyfta? Jag tycker Ludvig Holmert fortfarande sliter och kämpar där uppe och bidrar med väldigt mycket löpmeter. Våra mittbackar Pontus och Coroma är alltid stabila och idag var jag extra stabilt och Fimpen fick hålla nollan med. Jag gjorde några viktiga räddningar där men annars så hade han en hyfsat lugn dag. Placka då, ganska ensam här, den stora vuxna nyförvärvet från Åmål. Hade en chans här. Han är sugen på en ny såklart. Ja, Placalo. Det här gör han ju bra. Han vänder ut och in här på Anton Nilsson. Placalo! Ja, det är en räddning. Och på returen Hallstensson utanför. Placalo. Nilsson kan bryta. Det blir en sammanstötning mellan Rambin och Placalo. Som lägger ut den till Marklund som gillar att utmana här. Får också löpning från Hallstensson och Marklund gör 4-0. Det tar väl på en tvååkerspelare fram till 4-0 till Åtvidaberg och matchen är punkterad.